I A-uppgiften så hade jag bestämt nollställen till Y-prim. Så nu ska jag göra en teckentabell. Den blir inte så stor som jag sa då innan jag startade om inspelningen. Jag kan ta och skriva B-uppgiften där. Så gör vi teckentabellen också där. Så jag behöver vad blir det, vad tre stycken rutor så här. Så, och där skriver vi Y-prim. Och där skriver jag 2 och där skriver vi x. Derivatan är 0 där så frågan är värdet för derivatan där och frågan vad är värdet för derivatan där då. Så då sätter jag ett x-värde som är mindre än 2. Så jag kan sätta y' prim 0 då, ganska lätt att räkna. Så då får jag 0 i kvadrat som är 0 minus 4 gånger 0 som är 0 plus 4. Så det här är då 4 så derivatans tecken blir positivt. Och så gör jag likadant med, en, med ett x-värde som ligger till höger. Så jag kan ju sätta det till 10. Så får jag 10 i kvadrat, det är 100. Minus 4 gånger 10, det är 40 plus 4. Så här får jag då 100 minus 40, det är 60. 60 plus 4, det är 64. Så där också har jag ett plustecken. Så om jag tittar på min funktion då så går den först uppåt. Och så sen så går den uppåt igen. Så här har jag då en terrasspunkt. Punkt. Så. Och då har jag gjort min teckentabell. Vi kan se bara lite snabbt i faciet om de vill att jag ska ta och rita ut också kanske funktionens värde. Nej, så där räcker nog. Så för att sen då klara av att röra C-uppgiften så måste vi ha funktionsvärdet för den här trasspunkten. Så jag kan avsluta med att ge är den. Jag hade inte tänkt faktiskt att rita upp den här kurvan. Det får ni göra själva. Så jag får alltså 2 upphöjt till 3 genom 3. Subtraherat med 2 multiplicerat med 2 i kvadrat. Adderat med 4 gånger 2. Det här då blir åtta stycken tredjedelar. Subtraherat med 2 i kvadrat är 4. 4 gånger 2 är 8, så minus 8. Plus 4 gånger 2 som är 8. Så den och den tar ut varandra, och här har jag 8 stycken tredjedelar. Vi skulle kunna se om det här verkar stämma. Så jag tar och trycker på graf på min min räknare och sedan så tar jag och skriver in min funktion så kan vi rita upp den får vi se hur den ser ut. X upphöjt till 3 delat med 3. Sedan eh, Subtraherat ska det vara, inte multiplicerat. Subtraherat med 2 multiplicerat med X i kvadrat. Adderat med fyra stycken X på det där sättet. Och så vet jag att trasspunkten skulle i så fall ligga vid X lika med 2 så jag kan ta V-Windows till det här initial. Och det är ju det som står här. Så då trycker jag Execute och sen Draw för att rita. Så ser det nu ut sådär och då kom min terasspunkt där. Nu kan jag ju ta och ändra lite grann i fönstret här. V-Window. Jag vill ha ett större X-värde så jag kan ta 10 där. Så att jag får med min terasspunkt lite tydligare. Sådär. Och så sen så kan jag se, är det här en maximipunkt så kan jag gå på Gsolve och se, är det en maximipunkt? Not found, det finns ingen maximipunkt här. Jag går eh, tillbaks och så trycker vi på Gsolve och kollar finns det finns någon minimipunkt. Nej, not found. Och det gör ju det att det här som jag fick nu här, nu ska vi se om vi kan Exit, då kommer jag tillbaka där. Så. så det här är i alla fall ingen maximumpunkt och det är ingen minimipunkt utan den går så här och eftersom derivatan blev noll där så fick jag en terasspunkt. Så så här ser kurvan ut. Så den får ni rita själva.